Här så har jag en person som fyller år. Som bestämmer sig för att inte klippa sitt hår. Och när det hade gått två månader så var hårets längd 27 cm. Och när det hade gått sju månader var hårets längd 34,5 cm. Och jag ska beräkna och tolka funktionens K-värde. Tolkningen på K-värdet det är ju hur snabbt håret växer. Alltså hur många centimeter håret växer per månad. Det är förändrings... Förändringen då på hårets längd. Och Jag ska räkna ut k-värdet. då. Det är ju då ju skillnaden i y som är då hårets längd delat med för förändringen i tid. Det är x där. Så Vad har vi då för hårlängd efter sju månader? Jo, 34,5. Och När det hade gått två månader så var hårets längd 27. Så jag drar bort det. Då får vi förändringen i hårets längd mellan de här två tidpunkterna. Och sen är frågan hur lång tid har det gått mellan de här två tidpunkterna. Så Det är 7 minus 2. Så här då 34,5 minus 27. Det borde vara 7,5. 7,65 har vi där. Så 7,5 genom 5. Och Det är lika med 1,5 cm per månad. då. Om jag ska ha enhet på k-värdet. så. Vi skriver så här först. Så svar. K-värdet är lika med 1,5. Och k-värdet talar om att håret ökar i längd. eller Hårets längd ökar med 1,5 komma centimeter per månad.